kommer blommor hela tiden. Jag fattas bara. Hon fyller 100 år. Hon är så duktig. Hon blir både general och miljonär. Miljonär? Det är det minsta man kan säga. Han är ju landets största markägare. 8000 hektar odlad jord. Och dubbelt så mycket skog. Vad blir det? 24 000 hektar. Och i kvadratmeter? 240 miljoner, va? Ja, precis. 240 miljoner kvadratmeter mark. Och 8 sjöar på ägorna. Fantastiskt. Otroligt. Verkligen. Oj, oj. Det blir dags för bäcken. Anna, bäcken. Kom här. Nu är de här. Nu är de här. Ärade general och överbefälhavare emeritus. Det är nu människans lot att bli äldre. År läggs till år. Erfarenhet till erfarenhet. Under vår ständiga färd runt solen. Ärade general och, tillåt mig säga, kära kollega. Det är få människor förunnat att tillryggalägga ett så stort antal varv runt solen som ni har gjort. När ni denna dag står inför ett nytt varv, ert 101:a, har jag, som verksam vid högkvarterets gemensamma stab, uppdraget, nöjet och äran att å samtliga försvarsgrenars vägnar varmt lyckönska er till detta. Som person och människa och som företrädare för värnandet av vårt land, våra traditioner, vår egenart och vår historia. Hälsa Göring. Hur sa? Hälsa Göring. Blås regementets igenkänningssignal. Hissa flaggorna. Hissa flaggorna. Hissa flaggorna.